Kom igen Mirza! Visa att du är Petter Checks son! Amar! Kom igen Mirza! Akta Carmen, du förstör videon. Om akta då. Fattar du? Adam Selnor. Akta mannen. Adam! Det kommer pass på bil. Inte glömmer släta, vad ska du vara bra med? Vi gör bra match. Akta! Åh! Ej! Vet du vilken räddning han gjorde? Härlig räddning Mirza! Härlig Joha! Länge. Bra! Du ska inte ta bort den. Är hon söt bit på biokraft? Vilma ska pussa henne kramen. Jag tror årets bästa räddningar är på YouTube. Herre, ska jag bjuda? Är du snäll? Köp en glass innan jag bjuder på bio. Hej, skriv den. Vilma, filma. Så hålla. Hålla. Mirza! Säg valla! Vad fan hände ju inte till, nu står vi still. Mina våra feta dagar och dagarna är som kvar och vi går där. Mirza, kom igen, visa att du kan se oss. Peter, tjej! Sjung dig rap, Mirza. Mirza, sjung dig rap. Mirza. Filma. Ja. Det är så här, kolla nu, YouTube. The final countdown, Euro. It is the final countdown. Uff, härlig räddning! Vänta,
Och före den. Kommer du att filma det? Ja. Tosta. Sjung din lapp, sjung din lapp. Det är så att jag tror att det var så att jag på mamma. Mirza, sjung din lapp. Mirza, Mirza, sjung din lapp. Oj, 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 Mirza! Vi klantar åt dem, jag har bollkalle, vi kickar dig nu! Jag är bollkalle! Jag är bollkalle! Mål! Vänta, bollkalle! 5 minuter! Åhå! Bollkalle, han är god! Han är grym! Ja, valla! Vad heter hon? Carmen! Jag filmat 16 minuter. Hur gammal är du? 1, 1, 1, 1. Hur många minuter har jag filmat? Akta!